Idag ska vi köra äckelpong. Så att vi har radat upp lite blandade saker här. Senap, lite soja, lite salt, lite tomatpuré. Och tanken är då att vi ska spela som en vanlig beer pong, fast vi ska spela det med äckliga ingredienser. Ja, så vi tänker att vi blandar ihop lite häxblandningar av äckliga saker. Och sen så är tanken då att den som först prickar de tre muggarna med äckliga saker vinner. Så att vi kommer också att ha tre muggar med vatten, så att man har lite, man kan ta liksom ett glas vatten mellan de äckliga. Och det beror ju på vilken man prickar. Så prickar jag tre äckliga i rad, så får han ju dricka tre äckliga i rad. Straffet den här gången blir att vinnaren får blanda ihop en egen liten häxblandning av alla ingredienser. Eller man får välja vilken ingrediens som helst, ja. Och hur många som helst. Ingredienserna som vi har är alltså festis, tomatpuré, currydipp, cheddardipp, senap, kaffepulver, soja och salt. Här är våra blandningar. Den första är soja blandad med curry och lite vatten såklart. Ja, den andra är senap och festis blandat med lite vatten. Och så den tredje, lite kaffepulver med tomatpuré eller något. Och vatten. Fan, ja, det här känns inget bra alltså, men... Är du redo? Ja, så redo man kan bli. Jag får se till att vinna bara. Nej, jag måste vinna den här gången. One eternity later. Oj, vad hårt. Ja, men nej, alltså du är fan och snyggar på det. Ska du se? Nej, nej. Det där var det. Nej! Det här är alltså, vad var det? Soja blandat med curry. Ser ut som cola. Jag vill typ inte stå så nära dock om jag spyr. Åh fy. Nu jävlar ska du få. Fuck! Du får gärna träffa en vatten också. Jag är så behövlig. Först att det smakar som en brustablett, så lite salt bara. Men sen så bara kommer det så här första senapsmaken. Alltså det kommer vara så starkt dessutom i slutet. Fy fan vilken tortyr! Yes! Yes!
så äckligt. Nej, men alltså det där var... Alltså det där var helt fruktansvärt. Är det värre? Ja, det är helt fruktansvärt. Tycker du den är rätt senande? Alltså ja. Va? Nu dör jag. Det här är ju verkligen den man inte vill prova. Ja. Fuck! Vatten. Tack för det. Vad fan är oddsen? Yes. Jag vann. Yeah. Jag tror att den här är så farlig. Vad var det? Det är bara kaffe. Jag vet. Men med tomat. Ja, med tomat är det på. I'm gay, I'm really gay, I'm super duper gay. Ja, jag tyckte fan att sojan var värst alltså. Fan, kan du ha så där mycket tur? Skicklig. Jag kan ju smaka de här lite. Men jag tyckte inte det gick upp hela. Alltså. Den är inte okej. Tyckte du att den var äckligare? Ja, värre än sojan. Va? Vad sjukt, jag tyckte så jag var vidrig. Ja, verkligen. Den här tror jag är bäst. Jag gillar inte senap. Gillar du senap? Alltså, ibland på varmkorv. Jag har bara ketchup på. Nu ska vi blanda här. Är du redo? Nej. Har du några önskemål? Ja, bara festis. Bara festis? Nej, men, det här är som ett experiment. Inte senap, alltså. Snälla, inte senap. Jo, du är som en försökskanin nu. Du hade ju bombat sönder mig. Ja. Du hade vunnit. Ja, men, det där räcker alltså. Nej, lite till bara. Lite till va? Ja. Lite till va? Nu kör vi den här. Pitte! Ja, ja. Stopp! Du kommer inte... Så. Jag hatar tomatpuré. Gör du? Gillar du inte tomat? Nej. Alltså jag kommer aldrig mer kunna äta varmkorv med ketchup och sena. Stopp! Stopp! Jag tror inte allting är bra. Vill du att jag ska spy eller? Ja. Det är mitt mål. Vilka har jag kört nu då? Den har vi använt. Den har vi använt. Den har vi använt. Den har vi använt kvar. Mycket kaffe. Mycket. Men det är ju det bästa. Typ så här. Okej, det blir bra. Eller mer? Nej, men det blir bra. Kaffe. Jättepytte soja, snälla pytte pytte. Okay. Nej, men inte så mycket. Nej. Lite till. Så. Uh-huh. Stopp. Åh, vad mycket pytte då. Men inte mer sådana då. Jag som tänkte bara, jag kommer vinna, så får jag åka hem och käka en nice middag. Och nu, bara... nu blir det en jobbig kväll. Nu ska jag bara fylla på med lite vatten. En senapsklump. Sen att dricka sig nog. Men lägg av! Fan vad du är elak. Alltså det luktar så fruktansvärt illa. I feel your love, I feel your love. Okej. Okay. Vad de säger i Hunger Games. May the odds be forever in your favor. Mm. Det var ju inte så för mig då. Nej. Ha det! Har du svårt? Fy!
alltså senapen, den kom så här i små bitar typ. Ja men jag säger ju det, senapen är värst alltså. Fy vad jag känner mig mesig, men alltså testa hemma, det är inte gott. Nästa vecka ska vi testa vår tur. Checka in oss då, men det var i alla fall allt för den här gången. Ha det bra! Hejdå! Hejdå!